Vi har kört av med det här filmfolket hit och dit och de har filmat och gjort olika scener från alla håll och kanter. Vi får se slutresultatet och sen så där för en amatör är ju ganska svårbegripligt vad de liksom hur alltihopa ser ut i slutresultat, men att de har det säkert på klart. Men att intressant är det att delta i en sån här film. Har det varit jobbigt? Ja, inte på något annat sätt än att det är ju varmt i ett lok. Vi har väl en 40-50 grader där in hela tiden, så det känns varmt när vi startar klockan 7 och nu är klockan 12, så vi har hållit på en stund där. Är det någon här? Hur har det varit att vara skådespelare? Ja, jag vet inte. Vi har ju inte varit så mycket, vi var ju bara i där bygget. Kompis idag? Hon arbetar rätt mer. För hon fick sjukledigt. Hon fick en fraktur i lillfingret, så hon fick sjukledigt i 4 veckor. Så jag är ensam.